Scoring.
Og det var... Oj, oj, där spårar Östersjön igen. Spel och hålla i laget för extra omgångar och straffespark konkurrens. Och Lina Nisha. Oj, oj, oj. Det var det 11-3. Scoring av Vidar. Vidar. Vidar Nisha. Oh, nesten. Ja, da, da var det slutt. Gratulerer Viking med seieren. 10-3, og Daniel Haaland var 3 mål, kjempebra. Ønsker alle god tur hjem, minner om at Norge skal videre til EM om en liten time.